Extinguish, man gör det först. Ja, om du inte ska grilla någon mer. Den ska ta ju lite saker. Ja, det fortsätter att fräsa som satan. Den här sängen, Marco, är matsäng. Har vi en matsäng? Ja. Det är en matsäng. Så här är det. Jag har charcoal powder. Det behöver man ju också för att göra. Åh, charcoal. All right. Ja. Give it ja. To me. Ja. Varsågod. Give me. Åh, tack. Mm. Lampan gjorde ju susen, men jag vet inte hur långt den syns utanför. Marco. Ja, det är jag. Kom hit. Här. Jävlar, har vi den där då? Två. Jo, fan. Har vi någon ammo till den där? Oj. Och vem är det som håller på att grilla runt då? Ja, just det. Vem sköter grillen? Det är rött så jävla bränt. Jaha, mitt fläsk. Ja, jag tog ditt fläsk. Har du grillarna mer? Ska jag släcka den? Nej, släck. Jag har ingenting mer. Men, ja. Ja, det vi försökte ta oss in. Känner mig bara skräva, kan jag göra. Så vi tar med oss Heavy Britain och försöker gå in där. Ja, det tycker jag. Det är fan värt det. Så vi bjuder in de andra, eller? De var väldigt sugna på att följa med dem. Ja, vad säger du, Astrid? Ja, det är, om du börjar bara att bjuda in dem och de tackar ja. Men vi måste ju lämna basen först. Vars vi är. Vi ska sticka i alla fall en kilometer ifrån. Jag skriver i chatten i Discord. Vi ändrar planen. Vi drar mot Mogilevka. Radar, en mindre bas där. Jävlar vad ni har skrivit. Känner på Eka. Ja, det är tillfälligt inhopp. Nej, vi hittar en lite mindre bas i Mogilevka som vi har också kikat lite på. Okej. Men jag försökte ta oss in bara utan någonting och hoppa in bara, men vi har inte löst det. Men vi kan bränna en C4 här istället, så kan jag hitta på någonting. Om ni vill så är det bara att komma hit. Ja, vi ska bara tömma bilen lite så av lite och så kan vi hjälpa er att frakta lite. Ja, vi sprang hit. Vi kör enkelt, vi springer, vet du. Nej, och sen... Vi har inte sådana flådiga bilar som ni gör. Nej, precis. Nej, vi accepterar, eller bjöd in tre stycken där. Hempilot och Dave, Simpilot och Bob. Ja, precis. Vad är det som ryker i nästa lagård? Nej. Nästa lagård rykt i. Sitt någon andas där inne. Garageporten som det rök. Jag är helt säker. Jo, jag ser det. Det är ingenting. Så jävla skumt. Jag står på röken just nu, men det är ingenting. Full charge. Still missing wires to connect the detonator. Ska vi börja om här? Hasse. Ja. Det saknas. Hasse. Du har inte kopplat ihop sprängdegen med detonator. Det behövs wires. Vi behöver electrical repair kit, heter det, va? Ja. Vi har tre sådana i våran bas, men vi kan väl dra och hämta det. Vi behöver träna på att köra bilen då. Marco, the cameraman, kom. Får du roligt. Ja, men lugn. Jag hittar svamp. Oj. Harry now. Ja. Sen bröderna Bengt, Marco spelar in när vi spelar och så har han en YouTube-kanal så han sätter ihop klipp från när vi spelar så det kan hända någon gång att ni dyker upp. Någon gång i framtiden. Okej, okay. Ja, nu verkar det vara sprängningsdags här. Han sätter i lilla kyrkorotta, kom in. Kyrkorotta. What the hell? Känner ni fight nu? Nej. Jag vet inte. Grabbar. Jag får stryk, alltså. Vad är det här? Nej, jag är nere. Nu jag vill inte vara med längre. Don't touch his brother. Där går gränsen, Hasse. Slår hans bror, då vet du vad det är. Abus. Rassa mig. Nej, jag tar väl Hasse. Han är ju snäll i alla fall. Vad fan, Hasse slog ihjäl mig. Du kan ligga där.
Du kan licka det. Alltså, händer någonting eller? Det känns inte så att det går så bra för honom. Nej, jag tycker inte det heller. Den är på noll typ. Någonting. Oh yeah, baby! Woohoo! Fy fan! Jävlar. Det här är superpowder. Flera stycken. Här har du C4. Vet du, den här basen har de inte varit på länge, för köttet i två kastruller här är ruttet. Jag har lite reservdelat i bilen, kan vara bra. Ja, men det var ju en lyckad raid. Alltså, lite bra grejer. Kullen har varit värre. Hasse fixart. Hasse löser. Naja, Hasse löser det där. Det finns den här plattrollen här också. Oh my god. Cut. Ah! Jag är död. Han är död. Shit. Jag är död. Mitt hjärta. Mitt fucking hjärta. Han dödade er allihop. Han loggade in precis. Ja, ägaren loggade in. Ah. Ja, men vänta då. Har han sovsäck ute här nu så han kom in direkt? Ja, nej, ni har packat ihop allihopa va? Jag tog tre någonting. Mitt hjärta. Oh fy fan, jävlar. Jag tänkte bara fan började du skjuta på sig. Nej, du... Spring, grabbar. Alltså fatta grejen och liksom logga in och så bara oh shit, min bas är raidad. Det är en massa personer här bara. Mm-hmm. Jag måste skjuta. Vapnet jämmar också så han tar koll på alla oss istället. Ja, han bara nu jävlar. Har ni stött på någon kille som heter Nisse? Ja, men han är våran. Nej, han är sappad. Ja, för jag mötte han i en barack. Och så sköt jag han i bröst så att han däckade. Och så vaknade han upp och han bara, det är inte Nisse. Och så BUM! Satt en kul och fejan på. Ja, det var ju 2 veckor sedan typ. Ja, jo det var det. Airfield. Är det min kropp som står här? Jag vet inte. En kommer åt en kropp. Och jag här. Ja, här ligger du Nisse, eller Mocko. Du ligger där, Nisse, med dina vattenflaskor. Alltså, vi borde ju skynda oss, för han kan ju komma hit, typ ta bilen och så far han iväg. Ja. Jag tror vi har förlorat en kropp. Han är här! Nej! Ja, han har ju till hjälp Mocko. Ja, det är bra. Varför strangen? Nej, men jag lever! Du lever! Ja, men hjälp! Det här är det ena. Han öppnade dörren och kutade in 5 meter och så såg han oss, vände om och började springa åt gaten och skedde gärna. Det var som att han, fan, de är kvar. Alltså. Sorry, Marco. Ja, nej, det är lugnt. Dörren flög upp och så kom det en newspawn bara, hallå? Varför ska man inte skjuta? Ja, just det. Det var Hasse som sköt. Spring inte framför kulor, Marco. Fan, jag hade ju 3 Nej, det var ju inte med mening. Nej, det blev lite dumt. Nej, men det är lugnt alltså. Det är inget bra. Marco, får du med dig den här rymdskeppsvapnet? Nu ska jag äta Blue Candy. Lägg dig med mina fötter. Får du med dig det där vapnet? Lugn nu. Får jag äta lite Blue Candy först bara? Hittar ni era grejer, grabbar? Nej, jag är mitt i borta. Nej, jag är död! Han dog från att ramla. kan man inte äta Blue Candy? Nej. Nej. Det ska du nog inte göra. Efter att du blev skjuten här. Ja, men jag sa ju det. Ja, alla sa det. Ja. Men du är jättebra. Tack kompisar. Vad fan så jävla stora människor. Ja, jag sa ju det. Nu kommer jag. Ah, skjut. Nej, skjut inte. Nu kom Marco. Skynd dig Marco. Jag var uppe i tornet där. Får du med väskan bredvid dig? Vad får jag med liket med... Va? 5 meter längre in i ladan ligger en väska med en superbössa på. Får du med den? Den kan jag bära. Ja, nej, men vilken trevlig raid vi hade. Jäkla bra det här. Ja. Vi tar nästa bas nästa gång. Ja. Vi skickar har lite mer C4 bara. Vi skickar faktura på Electrical Repair Gate. Ja, och vi skickar faktura på... C4-explosion. Jag kan skicka med en gång och vänta lite. Så bara sikta lite. Nej.
Ni får ha det, grabbar. Ha det gött, grabbar. Ha det. Hej, hej, hej. I'm best ready on for the love of you. Hej, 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 hej. Jag ser dem, jag ser dem. De, var? De slåss med en zombie. Men fan, T, där är de på piren. Dansar en runt och slåss med en zombie. Ingen killing. Fick han? Vad fan, du gör han utför eller? Han kanske är en admin. Man måste träffa. Ja, han är det. Ja, det är det. Springer upp mot vägen. Ja. Han kom åt mig. Nu har jag lite snabbt på honom. Please don't shoot. Skriver han. Är han död? Han är jättedöd.